Ja, bra. Det kan du bara ha. Det heter grotta. Oj. Bra, kul för dig. Får du en röd. Och ah! Vad roligt det där var. Nej, fan, du. Du är den som är rolig alltså. Hur länge kan du lägga vad är hela, vad är det för fel på dig? Jag jävla rykt. Jag märkte det. Hur länge kan du överleva i en random Minecraft värld så att säga? I ungefär 10 minuter plus. Åtminstone. Ja. Ja, men du sa att vi kör välkommen till random Minecraft igen, va? Precis, jag har lagt in datapack. Vi körde på en annan gång på din kanal, så körde vi att allt som man tar, alla block som man tar, till och med gräset blir random. Typ om man tar det här så får man björk. Ja, så. Exempel. Så just nu. Och det vi hade förra gången var det vi hade förra gången var att när man craftade så blir det random också, men det är borttaget nu, så nu är det bara blocken som blir random. Jaha, det blev en kedja. Jag trodde det blev ett blåbär eller någonting. Fan, blåbär? Det finns inga blåbär, tänkte jag, det här. Nej, men då har man ju liksom unlimited, så att säga, med wood. Och det är bara att gå med gräset här. Ja, ah, visst, det går snabbare än något. Åh, oh, jävlar! Vad är det nu? Va? Höggräs! Va? Åh, oh, jäklar! Det var det shit! Vänta, nu är det min tur. Högggräs. Tålgräs, vet du. Men gud, det här är ju super OP. Jag har 6 stycken järn och morötter och vete och grejer. Crossbow, dark oak, oh, men gud. Crossbow, inga pilar. Jo, vi fick pilar också. Jag fick inte pilar. Alltså, vad du, är det här? Nu är det ju set for life här. Gör man så? Jag fattar ingenting alltså. Nu fick jag det här var ju svinbra. Okej, vad bra. Ja, gud, det bara, folk bara spammar mig. Herregud. Okej, okay, högt gräs är alltså golden. Hur gör man för att få högt gräs? Är det bara? Det är det. Igen. Ja, men shit, det var alldeles för OP. Det här var ju svinbra. Oh, herregud. Ah, ja, men du behöver ju inte spela ner det. Jag ska bara... Nej, exakt. Det verkar inte som att man får någonting av clay. Nej. Okej, okay. Så min tanke är att David och jag, vi ska försöka överleva så mycket vi kan här. Ja, det blir ju svårt. Men vad har du gjort om man, här? Har du blivit en banner? Ja, alltså det här höga gräset, det var ju alldeles för OP, men då behöver vi inte vara rädda för att svälta ihjäl. Nej, det var lite exakt min tanke så här, en challenge. Bara, hur ska man bara... Jag hade sån där en crafting table så vi kunde observer. Ah, inte ha sån där crafting tables. Men det är jättelätt att göra en ny, för som sagt, nu kan man ju crafta som en normal människa igen. Vad har du för böcker förresten? Jag fick massa enchantade böcker. Luck of the Sea, Unbreaking, Channeling. Ja, precis, det är till spjutet. Så när det regnar kan du ju flyga med den. Aha. Eller ifall en blixtrar, jag kommer inte ihåg vad den gör. Nu ska se vad man kan få av det här då. Men alltså, sluta då. Jag fick en slabb. Ja, jag hatar de här jävla slabbarna. Ja, de är värdelösa. Okej, nu, vad är det här då? Här bara ligger en skalad potatis upp så här, men skalad oak. Ja, det fick jag av det här lövet, tror jag. Aha. Ja. Aj, men... jag vill mörda lax. Jo, jag tänkte också det. Tell me all about it. Du fick någon grön grej där, ser jag. Stripped warped stem. Ja, men va? Stem? Ja, det är ju nether grejerna. Nether. Jaha. Det är ju egentligen, det är ju svampar i nedden, men det ser ut som träd. Mm, ja, okej. Okay. Och så fick vi en acacia trapdoor, ja, vad bra. Men alltså, det här är ju alldeles för OP. Det blir ju skit. Det här är ju enklare än vanliga Minecraft att överleva. Den stora challengen i sig, det är ju att hitta var man får diamanten. Sen är det bara att gå till, vet du, end. Sen är man klar. Och sen är man klar, ja, precis. Ah, så kan vi varva spelet i det här avsnittet. Ja, men typ. Alltså, jag behöver bara gå och hitta högt gräs någonstans. Och sen är klar. Vi gör lite mer pinnar, så har vi det till framtiden, så... Framtidspinnar är bra. Framtidspinnar, jag alltid önskat med framtidspinnar. Och sen kan man ju inte ta med sig en sån där. Om man skaffar, vad heter det? Silk touch heter det ju. Då kan man ju börja använda saker som man... Liksom, om man vill ha sand, precis. Då får man sand. Jo, så är det ju. Men här får man någon konstig, vad heter det? Light blue glazed terracotta heter det. Det är bra. Jag gillar det första vi körde. Oj, melon. Är det melon? Mm. Jag gillar första gången vi körde det här, för då av sand fick man ju läder. Ja, ja, det var skitbra. Sweeping concrete. Head. Orkar inte. Jag vet inte, har okay, tjej. Då vet vi att av tall grass får man järn, vad det var. Ja, ah, jo. Det är svinbra. Jag tänkte att du och jag ska springa ut i öknen och sen ska vi leta efter ett tempel. För vi har ju random grejer i kister också. Det här det kanske vi inte har. Nej, vi får nog bort det, va? Fast vi får ju ändå fina saker, får vi ju. Jo, det får vi. Ja, för det får man ju by default, liksom. Ja.
kaktus då, vad får man då? För att det var såhär, förra videon när vi körde det här då, så då hade vi ju att man skulle ha random i kistan också. Men jag hade ju med det i videon när jag gick ner i ett tempel och det var ju tomt där. Och då var det tomt i typ 99% av alla lådor som man hittade ute i världen. Nej precis, det funkar inte så bra där. Hej hej Sven. Och det där, kissen. Massa kissvänner. Kissepissen. Åh, titta, han vill, fast jag har inte tillräckligt. Annars kunde jag fått emerald av honom. Och där fick, och i krukorna. Jaha, vad är det då? Man får jätteblandade grejer. Ja, är det som höga gräset eller? Ja, jag fick golden feather falling golden boots. Och här är golden boots till dig som är mending. Åh, helge. Nu kan vi gå till nether. Ja, nu jävlar. Obsidian fick vi. Vi kan faktiskt gå till nether om vi inte sönder krukor. En liten bebe. Men gud, ja. Alltså vad OP det var med krukor. Och högt gräs. Ja, precis. Nej men lille barn, jag tänkte sova här ju. Ja, jag vill också sova. Det är bara massa skit, det är katter och skit överallt. Jag är allergisk. Här är en säng. Bra. Ja. Det var bara det här för en liten kylkekäll. Ja, den kastade jag där tror jag. Vad är ju en kompis, en bärbar kompis får jag med mig då. Jo, precis. Jag har kylke, jag har kylkekäll på mig eller vad? Titta, bärbar kompis. Fast nu kommer jag på. Nej. Dog. Så var jag död. Jag vill hitta mer krukor från det här så vi kan få obsidian. Nu har jag 9 obsidian. Där. 10 obsidian, eller? Nej. Vi vill ha... Nu har jag 10! Nu kan vi göra portal. Ja, men seriöst. Alltså, nu. Vänta. Här ligger det mer. Vi bygger den vid han här. Ja, han har bestämt det. Varsågod. Ja. Hammarna kina och namma. Jag har ett problem. Du har många problem i livet. Tack. Jag älskar det också. En av mina problem är att det kliar på näsan. Och det är inte bra när man spelar in en video. Nej, för det ser ut som att man kliar i näsan då. Mm, precis. Jag har en överraskning till dig här. Nej, där. Jag fick melon av mig. Melonas! Alltså det är ju svinbra med guldgrejer nu. För att nu, det behöver vi ju när vi ska gå in i nether nu. Ja, exakt. Det var därför jag ville gå in i nether. Det är skitbra. Nej, nu ska jag göra massa kister och lämna mina grejer. Så, in med er bara. För jag behöver inte ha allt detta. Vet du vad jag ska göra då? Jag ska ta bort din kista. Nej, sluta. Vad får man av allt detta? Det är frågan då. Ja, jag ska också göra kister. Och nej då, jag har slängt ut en crossbow då. Har du en till övers då? Nej då, för det var så jävla jobbigt att ha så mycket crossbows då. Ja, men vad fick vi det av? Högt gräs då. Ja, men jag går och hämtar för jag måste ha en crossbow då och skjuta gastar då. Då. Hata crossbow då, om jag ska vara ärlig då. Jo, men jag har ingen val då. Vad jobbar vi med då? Vänta, vad råd. Crossbow! Man får ingenting. Ja! Kom då, davande då. Ja, jag ska ladda min crossbow. Kom på att jag har ingenting att bygga med. Det är alltid bra att ha någonting att bygga med när man går in nedder. Ja, inte trä kanske. Det är nej, allt jag har vi att bygga har ju med. Här terrakotta. Glazed terrakotta kan vi ta. Där man måste skynda oss in med inne! Nu kör vi! Titta, det är sådana kompis som jag har. De där ridkompisarna. Ja. Ja, för att jag visste ju inte att man kunde rida på dem. Och sen så mördade jag den och så. Det var jättesvårt. Kolla vilka superpickaxe jag har då. Men jäkla min låda, vad var det? Där dog den! Ja, oh, vad var det för något? Är det lapis? Ja, lapis var surdebrock till det. Men gud, alltså den där värsta drömmen ju. Det var skitbra. Oj, man fick skylt av guld! Jag orkar inte, det vill man ju inte ha. Hej grisarna! Man kastar mina golden skor på den här då. Ta den där, ta den. Kanske jag kan få något kul. För det skulle ju vara random trades också tror jag. Ja, fast jag tror han bara tar på sig skorna. Och nu kommer han väl bli arg på dig, eller? Ah, nej, jag har byxor. Jaha, okej. Okay, så man måste ha någon sorts guld på sig. Ja. Okay. Jag kanske kan hitta i kistor eller någonting. Ja, det borde man kunna göra. Har vi någon fortress här, eller? Jag fick ingenting av quartzen förutom XP då, så det är ju... XP. Just det. Om det inte är som löven, att man får något random ibland bara. Löverna. Löverna, men jag får den här. Löverna, då. Men när man ska göra en sån här... Åh, den ender man här. Fiskespö till sin vidiga kompis. Då behöver man någon svamp som... Då behöver vi svampar som man hittar i den här blåa skogen. Åh, oh, vilken tur vi har då. Ja. Nej, nej, inte. Men du behöver ju också en sadel tror jag, eller? Alltså det är ju en evighetsmaskin där så. Och sen, vad får man mer? Fast vi fick ju ingen svamp. Alltså, herregud. Jag fick det var samma här när man hade sönder de andra, de röda svamparna.
De fick man asmycket av. Oj jäklar, ja. De blåa ingenting. Och det ingenting. Var ju asabra grejer också. Ja, det var det. Alltså, Asa good. Asa good stuff. Nej, de här jäkla saplings, vad säger jag? Slabs, jag blir ju galen. Ja. Åh, man fick crafting table. Nej. Av lavablocken. Fan vad bra. Skitbra. Jag är ju ledsen, jag vill ha vänner. Ja. Kvarts och slabs, det älskar du. Så här, slabs och trappor och skit. Mm-hmm. Ja, matta! Ja, alltid önskat mig det. Men stackars svampen, man får ingenting av den. Den är jättearg! Du har byggt så smalt, jag kan komma åt det där. Ja, men du får hjälpa mig då! Ja. Tack. Kolla! Snuskebulle! Två stycken har jag här, tur alltså. De är så jävla pist på dig. Kan de dö eller? Åh! Glowstone eller? Ja, smooth light. Jaha, oj! Där. Ja, det är så som hänger i de där, ja. Åh, man kan inte äta glazed melon. Det nej, visste jag väl att man inte kunde göra. Jag vet inte för du faktum eller liksom. Nej, det är inte så att du aldrig har spelat Minecraft liksom. Nej. Åh, ja, död korall. Allt jag önskat mig. Yay. Ja, Bastion! Jag heter Bastion! Bastion! Nej, det är en portal! Det är en gammal portal, är det? Ja, jag skulle säga Bastion. Vad gör han här? Han ska ju vara i års. Jag ska ha den där svampen han har på mig. Får jag svampen då? Yes, jag fick en svamp! Jag tror jag hittar tillbaka, men då får vi inte gå. Titta där då! Är det Bastion? Nej, det där är ingen Bastion. Det här är basalt, tror jag heter det. Vad är det som är i vattnet? Jag säga, vattning är ju sista man hittar i nedre då, kanske. Men det är ju en massa block. Där? Är det samma block, ja, som den här på väggen? Ja, det är små öar liksom, små block. Och så är det sådana där man rider på, striders, vad heter de? Strider heter, just det, precis. Ridig kallar jag dem, men ja. Ja, ridig heter de. Mm-hmm. Men jag är lite nyfiken på vad man får om man tar bort basalten. Vad är den där nya super... Är det basalt som är den nya super... Nej, du menar netherite? Ja. Där hittar man om man gräver ner sig i nether, under lavan. Läskigt. Under lavan? Ja, och ska man gräva som fan. Eller spränga med sängar kan man också göra. Ja, det kan man ju göra. Det är ju väldigt billigt. Det fick vi ingenting av. Nej, vad kul då. Jag vill lära testa. Nu snöar det här i nedre också. Nu snöar det här, precis. Det är så det funkar. Vart ska vi då? Jag vet inte. Ska vi genom skogen? Jag går ner. Oj, nu dör jag. Oj, jävlar. Då vill jag gå och dö. Nej, det är dig han är arg på. Nice. Ja, han är skitarg. Han är på mig! Ja, vänta, vi var här! Men jag kan ju inte göra någonting, för nu har vi ju en arg endemung här. Nej, ja, men jag äter lite mat så kommer jag. Svår han att mörda, ska jag säga dig. Han död nu? Nu är han död. Aj då. Aj då. Och sen här har någon byggt med lapis heter det eller vad? Lapis, ja! Jag tänkte säga obsidian, men det är ju helt fel. Det tänkte jag också säga, men det säger vi inte då. Nej, vi säger inte det då. Det är tur att vi har varit och byggt, ja! Så att vi som sagt kunde hitta. Oj, jäklar med då. Aj då! Ta man! Ah! Ta man! Lille vän! Ja, så nu gjorde jag en sån här fiskespö. Ja! Det skulle vara coolt om man kunde hota dem så här. Man höll upp crossbowen mot dem. Och de bara typ håller upp armarna och går med en. Det är som man lockar till sig dem. Som att, som kossar vet du, när man... Fast varför ska de gå efter dig? Nej, men man hotar dem ju. Ja, men så de vill ju fan inte följa efter sin... Ja, det beror på om du säger. Nej, men springer de så händer det ju här. Nej, men sluta. Tror du inte det är någon Arnold här? Det här säger jag med dig i Luck Island. I know. Alltså, duktig du ändå. Du är fan pro på Luck Island ju. Kan du jaga mig då? Alltså, nej, det tänker jag inte göra. Nej, men tack så mycket. Men du är ju snäll. Precis när jag säger tack så gör du något ondskefullt. Men sluta, jag håller på att dö. Men ditt arsle. Det är den som var bebbebarn här inne. Var det bebbebarn? Ja, han var på min sida. Kan du sluta vara så arsle eller? Jag som skulle säga tack så mycket för att du ville spela med mig. Men nu tänker jag inte säga tack längre. Och så tänker jag säga till tittarna att ni får jättegärna berätta om ni vill att vi ska försöka klara Minecraft så här med random challenge. Men lägg av, du skräms ju. Ja, bra, det kan du bara ha. Jag heter Grotta. Oj, bra, kul för dig. Får du röd, och vad roligt det
det där var. Nej, fan du. Du är den som är rolig alltså. Bara du som puttade ner. Nej, men jag såg den komma så bara stod jag och skrattade. Det var skitroligt. Ja, det var det faktiskt. Tack så mycket för att du kollade på den här videon. Stay strong and forward. Hej då. Hej då.